hei tid, så det atter her ved en nødgen parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Leonon, Paul Færø og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henda parten av Gjerstamal. Og Gjerstamal innebærer så til at jeg får spille Paul hva i hånden ligger av Gjersta. Ja, det nok så lukende til man. Dette lukker fra. Så jeg begynner her til Thomas. Så har vi skrivet til som jeg har begynt til på igjen. 5. august. Aldri sviken. Trykte noen løsel kjent og jæver. Åttans navn okkon sikning, sier ber. Vis du honom og han og okkon. Gaui enge god Enge Kristus og svitast. Vit han bera nere her. Og jeg husker om at det verset er god være takk som i Kristus alt og løyer okkon fram til sier. Og av hverjen steg lette gaui enka kunnskapasjons åpenberas vi okkon. Tog vi og gaui enge Kristus for god. Ja. Alt det som stender i 17 Korintbrev, ja. Kapitel 2, og vers 14 og 15. Ja. Ja, det helt en standard, altså. Ja. Bare med å lese det her, som du selv har skrivet først, så kan vi huske om det her, at det har vært sagt om han her, og Jesajas nødje, at han eiter, og her mittelen evige feir, ja. Og en feir eller en pape, jødiske pape, ja, til vita vil alltid verja sine bøttene. Og kvart så vi en som evige feir. Ja. Ja. For honom blev vi eier du hos unga der blev så vaksen at vi var kjølstøv og så at vi leis av hans omsorgene. Tvørste måter. Og tog det kanskje Jesus sier det til, at vi ikke en så bøttene. Så kommer det altså ikke inn i rydgjegods. Så det en velsignet samleid. Ja, det virkelig, ja. Altså, det veldig løg. Ja. Det var nok så rundt til at det bestemma for mange år så gjerne. Og det og i opphavet så godt det, altså. Hvordan han vi okkon, og hvordan vi vera vi han. Og tog halt jeg hette så vekkert, altså. Den enda kapitlen, i 17 Korintbrev 2, han sier, vi ikke slutjer som mennesker, vi rengsnik og årgods til ekna vinning. Nei, som røgnløyka, ja, som gode, taler vi for oss om Guds og i Kristi Jesus. Ja, det akkurat det altså. Det så størst å sikna det som han hever gjørst okkon til. Ja. Som som så nøyert til okkon at suttja for å kunne fæta næke av tog som altså hent okkon, som okra loter, som ikke kan teka fra okkon. Men det veldig selvsamt vi ønskjom, altså. Som har livet godt nær, og mævren færren, og her en ønska i Klaksvik som om måtene der, så kommer badjane tjern inn og få seg kaffe, veirer og ekvelige virkner, og så kommer en annen syster, og så har jeg taget det her Atala, som vi leser om i 4 Timoteus brev kapittel 2, ja. Vi begynner i her at jeg anvender det først av øtlån om at bønner, akatlaner, forbønner, takkagerer, vil helt nær for øtlån mennesker, for kongen, og øtlån som høyt sett. Så kommer det til uttrykk, for jeg vil kunne leve stilt og frihet liv,
i ödlom godsetta og sifrøy. Så i hette gode frelsar åkara, godt og tekkeligt, honom som vil at alle mennesker skulle være frelst og komme og kjenne sannløyken. Så i ein god og ein mittelmævor, mittlen god og menneska Kristus Jesus, som gav seg sjálvan til løysegjald, fyrir öll, til vittnesbord av tøysøyn. Ja. Ja. Ja, hatt valsiknet her. Det som jeg også om vi tøymon det her, at jeg har lyset her, og så at jeg bestemmer, så hun bestemmer, ferdig heva hetta og måttan der. Og tid velkommen, for å sammen vi med da. Ja, sørst jo. Ja. Så sørst jeg ser så spenning som ligger røyes ned, og som også er sin avvokst. Og det jeg ber god i avvokst. Han sier her i Johannes 15, at jeg alltid nekka som omvetelig av verkost. Da han sier det til her i Johannes 15, og til nok vers 15 øysene. Jeg kallte det ikke langer tjenere, jeg var 15. Jeg kallte det ikke langer tjenere. Og så sier han, tøy, tjeneren vet ikke hva herre hans gjør. Nå i tikkene har vi kallet viner. Så alt det som har hørst av ferger munnen, har vi kun kjørt tikkene. Tid har vi ikke utvalgt med. Nei, jeg har utvalgt tikkene. Og jeg har sett tikkene til tega. At de skulle være ut og bære avvokst. Og avvokst tikkere skal være vi, så fergeren kan gjøre alt som tid be han om, og i navnet munnen. Og hette var mot at de skulle elske hverandre. Hette den kapitlen som tåsar om trøyene og avvoksten og tilvåst. Ja, ja. Og Johannes, ja. Vi var inn i 84. Ja. Det ja. Jeg husker om at det her hette båmut, sier han her. Det lover som om at det kunne være krav, men det ikke her det ligger. Nei. Det ligger nek mer ut til at dette her såles jeg. Jeg frigjøre. Jeg glede. Ja. Jeg kærleik. Akkurat. Så alt hit har trives ikke i mine nerver, ja. Ja. Jeg kjenner nek mer såles til det han sier vi okon, enn som krav på at vi skal elske hver annan. Ja. Johannes gjør det øyla klart at i sønne brevet, at det kærleik det snur seg om. Ja. God kærleik, sier han. Ja, det tror jeg at det ikke så lenge siden at det virkelig ble sikten av det at i hans 5-5, altså, at han sier at kærleik gods uttalt til gjørst nokkara. Vi har lært han som giver nok ned. Og til må fylle har lært han til vi kærleik gods. Annars vil det anden ikke steiser, altså. Den personen, altså, talsmauren som ui jokkene, og vi jokken. Ja. Ja, men det helt tydelig, at det altså, alt evangeliet Guds kærleik. Du så elsker jeg god heimen at han gav. Ja. Og alt, altså, Bibelen så fyllt av kærleik, at det virker for meg nesten som om at vi suttjar det ikke ordentlig, tror jeg det sånn va? Det nesten som vi akkurat egna landet, akkurat egna natur, ja. Ikke for en turister kom og fortalte om hvordan helt ena standant er til vi er. Ja, så begynte vi da suttja det. Men jeg så alltid det vi Guds kærleik, at jeg kan enda oppleva at det folk som ikke er skjelta, men irriterer at de snakker bare om kærleik. Men Bibelen snakker bare om kærleik.
Ja, alltså vi kunde inte göra fyra till att Paulus säger att det är ganska gott som lejt omvändning. Akkurat, ja. Så, Ja. det är bara ganska gott. Det är bara ganska gott, Ja, du så älskar jag god time att han går. Ja. Alltså, att det kan någon ta sportstrat och annat sätt stegen. Nej. Nej. Och det är det som är halt självvård alltså. Att visst du här är jag sin harmer om att året jag kvart var det året som är så att året fyra världen. Jag så ofta att de har tagit sånt då. Ja. Det står i årtök någon och i det första utgåvan av Bibeln. Men det blev väck taj och det blev revidera. Och så kom jag till Stein 4, av vita. Stein 4. Ja, vera 4 vär. Och det är kjallsamt. Det är i årtök, första årtök någon tar verser. Och det är så kjallsamt hvis du sier det vi og et menneske. At her står 4 væren i stedet for at vi vita. Det er ikke rett litt å se med ordentlig. Nej. Og vi må nervere, altså. Du varst, men du blir 4 væren, tog til at du varst er av gode. Altså, det er ikke mennesker til vi tar oss om. Men det är god som ska vinna människor, jag nog. Alltså vi skulle bli avväxt. Alltså akkurat som tröjen är avväxt. Och särskilt det nu och i förrjön det var sån regn. Alltså allt växer. Och det bara växer och blir vi växa. Och så självan så färra blöjn och så det alltså som det blott att säga om och jag minns att jag kom in i att ha med här. Jag kom av vitsa. Och konan hon satt på band och hon bara bandfri alltså. Så viskade det för mig. Hon bandade i stockarna då. Till mävren var här men han var så välja ofrialig alltså. Check alla tvina och man gör det där för månadsskilt att det kan gott vara. Jag har en lätt han göra det för månadsskilt tog att är sig tiden här det är gott. Så säger han nej, hur så kan det att det är gott och glömt nu. Han har ju glömt mig. Jag säger här lurar och på och gott och glömt det. Hans ofrind och ber man svär från honom. Från honom säger han. Säger jag för att du ska söka han. För att du ska komma till hans. Men hur svarar du det? Jag säger, jag vet inte. Sion säger, Herren har glömt mig. Jag säger han till ju. Jerusalem, eller att han inte är Jerusalem. Herren har glömt mig. Herren är sviker mig. Och så svärar han en man och kvinna glömma bröstabasset. Så han miskunnar inte lösrök syn. Och om så är att här konto glöm. Så glöm inte det. Men säger han. I så kan firma den. Han tar en krak sett till annonses. Så ser bort fram av firma. Så det var ordentlig kontakt alltså. Jag säger man att köra till. Man var nöjd. Han vill att du ska öjta ett slags verkarsnamn som Sion. Det är Guds stävor alltså. Sion är Guds stäv. Sion är Guds byggvojt här alltså. Och hjärtat och in. Och i munnen och in. Och to. Han pura bröttest. Pura bröttest. Som jag kände han sjaren. Stora med vår praktfull pene med vår. Det var äldre folk och bötterna var vuxen och åt bötterna. Alltså jag blev så krypen av hästen här och så. Så är jag en av bön och så vill det ha med att stäcka sig nöj men till en annan vimmar sidan och vi skulle ha ett möte här tatt 8 för chatik. Ja men så måste komma in och ta till det lite när. Ja. Det var allt det där.
Och så får vi det in då. Det var ordentlig fest. Och festbord. Så henne i honom. Men vi snackar vi snack om det. Nej. Nej, det är så nöjt. Det var hänt. Det var det viktigaste. Och så, ja, det är alltid det, ja. Och så gänga 2 år och jag har 8 rattarna med åren det var det då. Så kon. Men det var inte målet som era för att fylla. Och så gänga 8 rattar. Ta vi inte åter. Och så är torrt så det lite för in till kona. 8 vita. Ja, nu kommer till. Jag var 4 år, no. Och han visste att det var så liksom mot intryck var. Vi är i short när han var. Och så för in till sonen. Böjna han säger mig, 2 år på. Jag säger ja. Det är 8 jag vill ha till jag säger mig. Katja. Du varste vi kör mamma och pappa den för en 2 månader så jag säger. Ja. Ta praktiskt allt för pappa. Alltså han blev omkant han säger mig att. Ja, tar att det vill du vita. Det var just det. Akkurat, ja. Och ta så nämnt. Och en annan son var en av flickvärnen. Han bor i en öronsted. En hesen, ja. Och han gav sig så till känna i för mer och så säger han vem är det samma och så glömde jag att ta ett chapter sort till botten ja och det läget upp på er allt det går ju inte. Jag glömde att ta det sa han och han tog det vissar till han och alltså Hur säger att du livet blir så vackert. Akkurat, ja. Du fart viner. Ja. Du fart inte tjänare. Du fart viner. Som smälter samman vet där. Ordentligt, ja. Det akkurat månaden i mitten tjänare och viner. En tjänare, han ger dig upplikt. Ja. Till han må. Det är ja. Allagt honom, arbeid till honom eller henne, ja. Men vinnarskaper är något helt annat. Ja, akkurat. Vi tar så ett om att det här vinnartjänasta. Att ta är något helt annat än i bolaget. Ta är inte hava motiv och gold för ja. Vi ser ju till att en vinnartjänasta är en ära värd. Ja. Och det är ja. gensidigt kan man säga. Gensidigt sånt där för så. Ja. Men vad så kom jag så för in till kona och så säger nu vet som de till känner mig åter säger. All färre säger de. Häcker på klockan är akkurat det samma som det kom senast. Och till samma dato är det någon. Nej. Det är akkurat 2 år här. Så väl visste jag. Så väl följde jag vi. Ja. Det var alltså jag kan hålla den standarden men så gick att en tog och jag var tillkallad av sjukhuset att be vi en person och jag var och det var sånt det var helt sånt och så kanske jag till gången och så kom jag förbi ser hur det stod öppen och jag sa så konna jag visste inte kände henne jag får in. Men han som ser tjåne, det var en dötter, men det visste inte att hon åt sig dötterna. Och jag blev via stanta här och spyrja med 4 tjärran. Simar kvar hon är. Han gör det inte. Så jag måtte bya och fära åt denna vita. Och så skulle jag om på av tätterna, morgonetter. Ta han här, sonen. Som ja. Så säger jag, mamma du, sjukhusen. Sjukhusen. Så var det hon bär vi i kyrkan, du visste vad det var. Så säger han, ja, men tog nog kär sig som hon har för sig. Så har jag nog funnit fram till det.
Det står det. Men är färdig ut, ta är river kvalt. Jag kan nästan bara vi. Så säger jag självande. Alltså, akkurat som vinner, alltså. Så får det ut till, alltså. Och hon hockade ju på han med en öjliga vökron-smöjl, så har lånt smöjl och lite sent så där. Jag tror jag kände mig inte, så sen har jag kände det inte. Jag tänkte inte, jag kände det, säger jag. Och så fick vi ett allt. Och så får hon, men jag sa väldigt inte att jag vill känna henne. Det är inte det som är tydning, alltså, akkurat. Nej. Ja. Men alltså, en var sikna uppleving. En väldigt uppleving till Jesus inne och tryckvande, alltså. Alltså, det är alltid bor i avvuxna kone, och det är säger vi mannen att hon glömmer inte, hon glömde kona till en bröstabötene. Det var bröstaböt, att böten tickare, och så säger han, glömma, det är trollvaksen, och minnes dig. Ikke bara minnes dig. Allt var så stottligt samtidigt, det var så lövgande, och det var så goddomligt, alltså. Så det är stottligt att vara goddomlig, alltså. Ja, som jag alltid att det var en akatinchande, att vara goddomlig. Men god giv. Ta man till årst. Ja, nettopp. Ja. Ja. Men hat det som man säger i Jesus brev. Akkurat. Att det är gärningar som är lagt, det är versen som är lagt till rejare, vi ska leva utan. Det är framan undan lagt till rejare. Det blir inte tungt. Blir det tungt så är det alla helst och egna verk som vi redan strujas via. Men det som han leier och inn i, det som han er planlagt, det blir aldri tungt. Tvärtemot. Alltså, jag har så flöjtförsökt av mig att du måste omgått missa till att Herren vill lycka som det gamla så att det är överraskat här. Akkurat. Jag minns så väl så uttryckande, det brukte det dagligen alltså. Ja. Överraska alltså. Det var så överraska då. Det är inte gott förut, det var inte. Men det var det som blev brukt. Det brukte det, alltså. Ja. Jag är helt av så kjølsamt i de gamla som gick runt av mer att det brukte så slik år och uttryck. Det harskar så väl till dig, alltså. Det är alltid, det var på samma mat, alltså. Ja, lycka till, då. Ja, lycka till, ja. Men det säger han Øysne Peter Haberg till Bibeln kom i 84. Ja, man hørte av mannen hvordan malbruket brøttes. Og noen ordet stort i malbruket nå. Og til så harmet hvis man visste til man fer ned og ut kjele malbruk. Og i samband med det som Bibeln er, og samband med han som vi lät det skriva. Ja. Sjalt om jag imorgon vi har havlagt till den här. Nej. Nej, det är något som är hänt och mina tog så jag kan bara omynda mig att ta det sida. Jag minns bara att en person som helt fast vi har brukat det danska bibeln. Ja. Ja, det var Lotte här väster i Moaje. Ja. Han brukte allt höjt av danska och han citerar ju danskarna. Men så det var alltså det var öle väl motigt att det kom i 84 vid det första bibeln. Ja. Det är bara en person så för oss för är sättna helt fast vid det danska. Det var så en charm isne till att Ja. det var så fick man liksom färd och det var för. Och den 84 var ju bara den norska bibeln. Så var den första Nya testamenten var det, ja. Men som samla bibel var bara det danska och det norska. 84, det tar jag över 30 år. Ja. Och jag minns kostar omsatt till förrest. Ta det låser du danska? Det har stått lite där. Det gör det extra sålt. Fast det där. Jag tror inte jag nämna det. Nej. Men tar mötet alltså hjärtaliga. Ja.
Ja, Det är så väldigt åren där först ska komma. Ja, det var det oppontet till av Ja, också. ja. Jag började så tydligt att älska Guds folk. Jag älskar Guds folk. Jag älskar Guds spår. Jag älskar Guds handlag och höjra. Jag har ju Guds lyfter, jag har ju Guds svar. Och vad ska jag inse mig mera? Till henne ju mer allt löjve. Att det är akkurat det här. Jag är Marius är det som inte det med Sapsson sen. Ja, halta. Det var näka glädje för det första på utland så då var det Marius så. Så han var otroligt han tryck för. Ja. Konan löst. Man sa man hej så har 4 dömer och löven någon alltså. Älskar jag att vitsa och komma runt och just det alltså det var allt. Jag minns en mynd av Heimon, alltså stod ombord en drottningen i alltid av världen, som det är till havn. Och det var inte gift ha. Jag ser så att vi lever sånt här. Det så alltid så öliga lockligt ut. Ordentligt alltså. Äkta. Och vävret det alltså. Ja. Ja. Som tjon alltså. Ja. Ja. Alltså en tjon som liva till livet som Herren ger bo om. Det är vackert. Och ösene önskenar som kanske har haft av sträv och så blev det önsker. Och det tar öja böten och tar öja systen alltså. Alltså kvärt ut här vara väl omtalade i skriften. Här är det att uttrycket kommer höjl nummer. Och i samband med det han skriver om människorna och trälarna. Inte minst han skriver om trälarna. Hur så tar skulle vara för jag vinna tjänarna eller herrarna alltså. Ja, och eisne herrarna hur tar skulle vara. Ja, och så herrarna hur tar skulle vara vid trälarna då. Ja, han säger faktiskt det att herrarna skulle vara på samma måte som trälarna. Akkurat. Det är nog stått att läsa allt det. Det är helt mycket tankegång till tydligen ta. Ja. Trälarna var det har inte så sagt då. Ja, nej. Men det kom till att det här att vara ett i Kristus, ja. För andra månader är skvarste månader om man är trälar eller fraser, ja. Nettopp. Eller mer eller kvinna säger han nästan, ja. Ja, just det. Ja. Det är det här som det här nutja liv, så nutja skapningar som vi blir tås om som Bibeln tåsar om. Ja. Som är givet och att leva utfra. Ja. Tar vi leva här, tar vi uthus, så är allt det här som du Paul har omtalat. Det är verkligt. Jag måste smöjlas när jag läser det här i samband med att jag ska göra för morgon, ja. Ja, gamla mannen måste vi inte säga till härlighet. Men amen är han som fäger. Unkar män som brövor. Gamla kvinnor som mövor. Unkar som systrar. Och i ödlon röjnlöjka. Anker som verkligen anker. Men hever anker bøten eller badnabøten. Det är omöjligt vackert. Så lät hej lära fisk. Jag visar sin egna hus och godsötta sån. Och löna föräldern sin attor till tätchelet och i egen gods. Det är svärt. Jo. Att det alltid händer upp ju mer alltså. Akkurat det här. Ja, det är alltså. Och så säger han om han och verkliga är rancha. Alltså jag var kört vad han menar vi. Verkliga är rancha. Och ständer öjna. Alltså det är bara en person, ja. Det kan vara en anka som inte bara nejer. Ja? Det kan vara en anka som är bara så sant det där, ja. Så henne säger han om att hon har sett vänsyna till god och helter av i bön och avkattla något åt det. Och så också där. Ja. Uppgavan, ansmöd. Uppvätten.
Och han ligger efter. Och vi ser någon tassmanne. Lever han heter livet samman vid henne. Man tar hans väl att uttrycka. Till han så. Inte så ofta vid livet sa vi honom. Men till nästa större han liv sa han också. Det är klart det. Det är så öde många sån här på hästen. Jag har inte hört några sagt va. Men det är en väldigt månad av hästen här. Och så knyter han på i att jag tar nästan inte att läsa det. Men han och i livet till listan så innan livande dig. Och så ser han hetta skalt upp bjåva, ja. Det man bojer, alltså det kan man tycker så till själva. För att de kunne vara avlastande. Men hever ankor ikke omsorgen for sin egna, og først og fremst for husfallssøgnen. Han evnokt av trunna, verre enn av ansikvand. Ja. Nå, det alltid ikke så hovalt å lese og suttja at det var skilt i midtelen, og midtelen var grønnlige. Hva och så kvart inte. Ja. Alltså vi söker Guds hjärtalära och i ödles nere. Ja. Och så vill det så omtala om ta motsatta verkligheten eisne som hör till. Man kan se att det naturliga människa och till heimen här. Men allt det som häver vi goda gör att det som hansara man kan säga väsen till kärlek. Ja. Och allt det som har här till höjre och till här han önskar att han säger tror han att sucha och här. Akkurat. Ja, akkurat. I husker til dømes her ta kapitlen var her Anna Korint 8 og 9. Han börjar her ved å si at vi kunne gjøre tikkun prøver til nøye gods som given i samkomnen og i Makedonia at hovast hever hardt røynt og trångt hever tog iverstreimande gledetarra være så i iverflow mitt og djupa fatagdom tarra at de gav rykliga og gavmelt tog etter føremon og gav teg til vittnie ja ut føremon av egnon eintingon teg bøna vi okkon om å slippe være vi og hjelpene til henne heile. Ja. Det er sant. Og hatt det her og hvis man så hikker ut i kapittel 9 det nek til at djeva så sier han her i kjenda vers i kapittel 9 at ein og hver djev etter man setter seg fire hjertan ikke av avho eller tvingsle tog god elskar glean djevara. Og hvor det at han elskar en glean djevara? Jo, det tog at han ser en glean djevara ta ser han sitt ekna og tog menneskene. Og det han ute etter, altså. Ja. Han ikke ute etter, til å si så kapitlene her bare, han ikke ute etter å plundre okken, men at det kører alt av det naturlige, selv om det begynner, vet du nærmest i det naturlige, at det bønner om å slippe å være vi, men det er ei mest som nøyegods. Jeg kunne gjøre det om til nøyegods som i Makedonia, sier han. Så ja. Det är bara så ofärtligt störst att släppa vara en pastor av. Jag också om man säger alltså i åren, alltså höll om år, du kan ska finna det skjuta en och Jag kan leta, ja. Så verkar det då. Han är alltid där till mot. Timoteus 6 är det, ja. Tror jag allt, ja. Passar, ja. Och här det han där tjälnar som nätt i Jannes, ja. Att allt som det tjälder under året skulle halta herrarsynar alla och värtar. Tjälder under året. Og halta herrarsynar, alla og vertar, så navn Guds og læran ikkje være spotta.
De som har tryggvande herrar skulle ikke vanvira tøyr, fyrir til at tøyr brøvor, men dess helter tjena tøymon, vi til at tøyr njóta godt av gåa verset tøyra, og tryggvande, og elskar lær hetta, og amen om hetta. Gonger vi fremmandare læro, og så kommer det til, og helter seg ikke til høyl nem og år herre okkar Jesu Krist, og lærerna og i samsvære godsatta. At det veldig rannsakende. Ta jeg opp det til, at læreren samsvære godsatta. Akkurat. Og kvøy tog etter høyl nem og år herre okkar Jesu Krist. Han kopplar det sammen vid lærerna. Ja. Ja. Og læreren så avmetelig avdomlig til hun være utdent menneskelig. Vi menneskelige til vår sinnelig. Ja. Øyelig avdomlig, altså. Altså, jeg færger selv. Det det bønta med oss. Ja. Altså, det så løy som det selv skriver her, vi lærerne. Og henne øya vid og hjertan. Samma vi kärlekar gods. Och jag hade andra. Ja. Alltså att du ser den där personen alltså, som to och Anja. Alltså vi och i honom. Men det som större till han och jag. Ja, alltså jag vill säga till Paul att hvis det inte var för hatta så var detta verset slett möjligt. Nej. Och flera andra som är kopplade på att hvis det inte var oj häson antan och häson hjärta Guds hjärtaläge så var detta slett görst. Det var helt omöjligt. Och det som så förskräckte mig för en tog så igen det verset som kommer att stanna. Ta jag nu två som det lärarna som samsvarar godsat. Och höjlna med år här och Jesus Krist. Och så säger han det till ja, för att läraren och i samsvar vi godsöta. Alltså, så han upplåst alltså. Att det 3 versen. Att gång främmande lärare. Så han upplåst til at han ikke skiler, men sjuker etter 13, og årastrøye, som valgte øvund, tjekk, spøyreking, og undan ildgrona, støvet klantor med mennesker som hosspilt, og mishandløykan, så de halte gods at han vil ha vinning. Ja, samma vi nøgt seg med godsøtter. Større vinning. Ja. Det sånn det. Og tåra vidt ikke å standa innenfor Jesus. Og som Herren gjør oss nøye til å leve opp til det. Så det bare han som kan ta og jeg få etter virksom. Så vi akkurat det samme som de som spottar og vi bara tia vid gatter låta bara färra. Jo, men jag tycker vi känner månen, Paul. Ha? Vi känner så väl månen i mitten till att det frier och lyssala. Ja. Och så tar det stry och klant. Men vi får självtan förklaringen på kvui det Ja. Alltså, och det här vi han visar här sitter vi till Timoteus, ha? Och så grundar han då i kända verser. Jag vet har ju inte haft vi åkon in i höjmen. Det är uppenbart att vi helt inte kunde ha det. Vi åkon hian. Eller hian. Nej, tar vi ta föj och kläder skulle vi alltid vara nå mycket. Och så kommer det till som ryk vill jag vara. Fattlo i frosting. Och snärra. Og mengar tapligar og skamligar gyrnter som sakka eller satsa mennesken nir i øying og undergeng. Til penika kærløgje
råd til alt ilt. Og av hese gyrnt, ikke grunnt, men gyrnt, det nøkker vist fra trunnet, og tjøkkenstund seg selv i mången kvølen. Men til meg var gods, flutja fra Jesus, stevne etter rettvis og godsøtta, trygg, kærløyka, tåle, spekføre, strøyet gavast og i troarinnar, grøypet evige lov som du var kattlet over til, og hjotta innan gav og hjotting, for mången vitt, for gode som gjever ødlom lov, og for Kristi Jesus, som vittna innan gav og hjotting for Pontius Pilatus, og alle ter at du helder bøye rønt, og aldande lykka til åpenbering Herre og Jesus Kristus. Jeg vet at dette kan virke på som kjele, men jeg kan bare standa vid det som heter vi gjørst vi med, og jeg har jo annet å vise til, jeg har sett det som mången av tøymon, som jeg har livet sammen vid, at jeg har livet etter det. Det reaste at tog alt, og til så stort siden jeg sier det vi har, at det vil han ikke øye. Nu har vi det så godt sammen med det her, og øye til, så det mer enn en milliardingår, altså, eller hva man så kallar det. 2024 tog jeg at det er omgatt i mangler. Akkurat. Det som Jesus sier her i Lukas 12 til dem, så er stor ånger for, ja. Det er stor ikke for løyven, stor ikke for hva til å være ui, og hva til et og alt det her. Så legger han så at sluken søker jo hetningene etter det. Men søker først rydde gods og rettvis i hans herre. Så skal alt hette være givet til en omframt. Og det en sann rønte sannleik. At da vi venter akkurat fokus fra å søke dette her rydgjødom, ja, som han tåser om her, men søke rydgjøgods. Men så har vi det alt. Og her i midtelen så eisende de som vi søke rydgjøgods, eisende være rydgjøg på at de gjøreska, for jeg kunne være sikna ånder. Ja, det til simes. Og det liksom helt kvørsens søk. Det som han mener vi at da vi søker rydgjødom for sin egne skuld, og for okkar egne skuld, at ta det skeilet altså for jokken. Det ikke godt for jokken. Men hin vi søker vi rydgjøgod, så lette han leie okken fram. Ja, men alt blir til sikning. Det en øyelig måned, Paul. Og jeg husker bare, det hettet det som heimeren atler levde i, ja. Så var det ikke tropelegger vi hungersnei, og vi mangel nekva sessuverende, i stedet for at det som vi så ikke det, at det så ojant borta, det veldig så ojant borta, det får man ikke lagt egen atfyrre. Hei hetta som hos år sier okkom, det som rådda, så var det faktisk en stropleit. Nei, jeg tar ikke ofte jo på at det som heva hese oppgavene og i samfunnet at øya visker, at øya og vinna nek. Men for gagne av det, begge landet, altså i valden og vit. At for gagne. Ja. Og det ikke at, bestemt ikke at lasta. Du, som sagt, det ikke her til å ligge, at han sier at det ryk vilja være. Ja. Men han sier ikke at det som ryk det. Nei. Og det altså at måneden her, da. Altså, Herren brukar det naturlige tilfanget til at alt køyrer her og gjør det, ja. Vi ikke kommet til himmelsend, som jeg pleier å si, ja. Det var helt omstøver. Vi under naturlige omstøven, og selv om det gjør han eisen under, det nøyot, men det vanlige
at det kan ut fra det vanlige. At naturlige tarver være oppfylte vi til naturlige tilfang som Og her vi mennesker at øyla større pastor ute. Og det Guds mennesker som ute i, og Guds mennesker og i okkon som slipper å fære fram, så det sikning. Til det som til her og Gud elskar gleden djevra til dømes etla. Han tror etter suttje okkon ui tog som han sjølver hever skapt ui okkona. Så det 8 træd som jeg har hos han ikke om, sammen med mot lov. Til at tveit og liver i Guds vilja. Jeg tog øyelig til å sia, veldig årene til å sia, det som jeg alltid sier nå. Ta merke til at tøyt sinnalega kvarvor, altså det naturliga kvarvor, til det naturliga menneska og i mer, teker ikke mot det tøy som god jeg har til. Til en dorskaper fyrir det. Det kan ikke gjøre det. Så det er det andalige. Men ta du begynner at dova døma andalige, så vekser Kristus ut her. Personeren som bor her ved Karlaga gods, han fer at altså det var en flau av løyve. En flau av løyve, altså. Vi synes jo noen sannsje til her at som var en sterk og streimor, Herrans nøyer. Herrans frigjør Ha? Herrans frigjør Ja, som var en sterk og streimor, Herrans frigjør. Han djupor, han mildor, han eimor, og stilt han hjertet. Han teker til og med, han brøkker sted om det, og større av glede, altså. Ja. Stora hav av glädje halt säger det. Ja. Så ta enkla. Ja. Och i Guds 4:8 säger han salen kvil och fan och aldrig vika sälan som byggt av han. Akkurat, ja. Ja. Och aldrig vika säl. Säl över sälor. Öde ringt att förklara. Det är gott ut här. Ja. Som valtar alltså som nu alltså han älskar så när jag heter lika med Jakob så han släpper av bigfoot. Hur ska han så inte släppa att jag måste sagt ger om sig. Ja. Det var så lika med då. Ja. Hur ska han stä? Ja, hur inte. Och till rätta som och här inte är tankar, inte är backtankar om att nu påinnet om edla nu benyttar du det mer. Ja, oj det mycket. Det var ju med. Det är förståndet för igång. Ja, det måste vara så bort och det. Inte är naturligt alltså. Du kan säga att det är naturligt. Det är första gången. Nej, inte naturligt. Det är naturligt. Det är naturligt. Ta vi det då som han vill. Det är akkurat det, alltså att det är ingen som visar det så gott som Jesus där han kommer in i heimen. Han är perfekt. Ja, alltså han var vanlig inte att finna i mitten till religiösa som låter så ölandent och visa fram till Guds ött och allt det. Ja. Men så var det helt skriver att ja. Kvar var han att finna? Jo, han var att finna i mitten till vanliga folk och eisen ända de som ikke var aksepteret, mittel tottlere og syndere, vil det sagt i Lukas 15, så. Og her vil det sagt, når man lukker bare å lese til rett til begynnelsen her, Lukas 15, at her stender at alle tottlere og syndere hilde seg nær til hånden og høyre han. Altså, han har haft en så naturlig framtoning, at bare de vanlige og de som kanskje var utskått, alle tottlere og syndere hilse nær til hånden og høyre han, men begge farsierne og henne skriftlade knarra og søtte, hesen teker og imot synderen og etter ved teimen. Ja. Altså, øyelig måneder av Jesus og så som hilse vera mer enn ånder. Ja.
Att det är en standard. Ja. Ja. Men Guds ord tåsar om en boning tjåk, och det som du har nevnt nu, va? Han sier her i Hebreerbrevet, det er jo så veldig strengt, men han sier i Hebreerbrevet 5 at du har sitt etter tøyen i 8 av være lærere, tarva tikkun atter at onkel lærer tikkun hina første grunder i åregods, og tidligere våren slug som må få mjölk, ikke med. Ønske som får mjölk føre for å skilja år rettferder, han jo baden, men mæteren fine fullkomne, tei som vi har nøyta sansanar, hava vant her a skilja mellom godt og ilt. Så han og han tar så akkurat om det naturliga mennesket eisne. At det naturliga mennesket blir underlagt det er Guds menneske nåna. Så läst at det naturliga mennesket dora skilja mittlen. Ja. Hva er godt og hva er ikke godt da? Akkurat. Hva er sunt, hva er osunt da? Man kan si at bæge andre sal og lika. Så det passar vel som stender i Filippbrevet 2:13 at god tann som viskar ut. Ja. Til vers 12 kan så läsa till det som fick stäcka i mer alltså. Och vi att beravväxta. Ena tog. Vi läste bara upp. Det talta versen. Ja. Man kan ta hvis man fätar det naturligt. Så blir det onaturligt. Ja. Akkurat så läs. Det ska fätas ut ur samman. Ja, löja se det. Ja. Jag tycker det ska fätas ut ur sammanhang som det ständer då, ja. Ja, jag fänkar inte det 17 vers. Nej. Är sant? Ja. Ja. Eins og tid tog elska om mine alltid har vært lojen, så arbeid ikke best som tar vær tjatikon, men oppa til nekk meire nu ikke tjatikon, vi øtta og bivan oppa frels og tykkara. Ja, tog god han som virka utikon, bæja vilja og virka etter gåa vilja søgnon, gjer i alt utan å knarra og utan å ivast. Så mer var det til at det fra løyt etter sin øttan og bivan og mer fann han ikke. Nei, akkurat. Ja. Det första då så väl att förvränka det som skrivas den. Tills för nu alltså vi tjej och försvar att det ordentliga truvest alltså. Samma göra. Så känner jag det alltså. Ja. Ett land vånande ger hand och östen. Ja. Det som man väl länge ser till att det uppe mot det akkurat det samma som vi har varit inne i. Ja. Så han börjar hända andra kapitlet vi säger att är några anmänniga Kristus, är några tröst kärlegans, är några samfälla antans, är några hjärtans gösk och miskon, så ger glädje i mina fullkomna att det sämja stickar mittlen, här var samma kärlega, som sval, som troan, och inte ger av strusjua, etter troan etter tomar i ære, men i eimjuklega rokna kvart anna hakre enn tegun sjálv, og ikke hava kvarsut egna for eia, men etter kvart eisen til som øren høyre til. Altså, det akkurat ut vi det samme som vi hava. Ja, altså, så tøytinga mykje hatt det framme, og til ikke altså sjálvån tås om et her. Til Herren vil hava meg at tåsa såleis. Men jeg står da. Nei. Til man helt til at man dårlig ikke seg sjálva. Men det passar ikke. Til han sier, som vi börjar av, jeg vet ikke av jeg ikke kryssar for god. Han sier det. Ja, hvor skal så ikke være det? Ja. Til han sier det det. Hvor skal det bli det med oss det? Det her det liker. Det støyrande. Og hvis det ikke var det, så ja, hvordan skulle vi så börja avvokst? Man kan altså spyrja hvor skal man være bensje for å godtaga til som han sier og kan være. Ja. Det er ikke grunn til det. Det er han sier det. Ja. Det er ikke vidt. Nei, det er ikke vidt. Han okra loiva, han okra frier, han okra glede. Han alt det som en person kan være. Og så hever han tidsi okkon inn i seg, inn i skapningen som han hever bestemma.
Og tids seg sjálvan inn i okkom. Ja, og så han ui okken sjálfur. Altså, vi er alt, altså. Jag menar glädje att få nej till att säga till och inte. Tror att Chamel är utan allt för nek det som nej inte läsa det eller till vars alltså. Och tror jag att hvis vi först här när last spel vi åkon så kan jag ta sånt och inte sånt alltså det. Alltså till är som då är det väl. Det passar bara slash. Tar man inte kört. Och inte för att säga om sig själv han gick på med så ordnar allt sig. Nej, inte helt se vara till. Som god till just han till. Hur ska man hålla sig vara till som god till just han till? Nej, det är och det tandkänslan, alltså det tar tankarna som tar komma fram innanfra ur hjärtan som bara gör det till att vara det. Och då är det störst vara det legal. Alltså självor, alltså som så. Nej. Jag vet att öjligen jag tryckande lunchas efter det höjrätta. Det var ju jag kommer ihåg som det sanchen här, kvill till i gode. Durst kjepta sal. Jesus det brott skal föra amal. Allt kanst utrygg til letja av han, som fyre til av krossen og vann. Legg alt av Jesus gjør du trygg, høgt at du klette festet du bygg. Lyd besta herra, han du skjål, ver at her skal han kjølder og sol. Ja, det er det. Ja, det er akkurat det. Så får han inn i ser tingen i sanchen som forstår det. Ja. Anna verset sier, her under løvsens åreg vår strøy, frashta vår veikur tøy etter tøy, kletteren Jesus vikast av ei, aldri vil Jesus vujja til nei. Og da tria sier, sturan og øtta åreg vår nei, gjer to vi te som Herren ter bei, ber ongar birar leggt her han, Jesus og ødlun hjelpa deg kan. Og la meg takka sista verset vi er gled til og i gode, kvill til og fri, Herren er sjálfur vituna li, Herren ter djevur fylltuna sal, han vil ter skontja fotlast av mal. Akkurat. Ja, akkurat. Ja. Så man blir så glad at man liksom hører seg selv han sier dette som vi ikke har sagt. Det er orkot, så. Ja. Akkurat. Akkurat det at det himmelska hever en så kjøss som en klang til man sier det. Det hører at en taler filtrer av andan. Ja. Altså, da jeg kom opp på i trots han om led alltså han säger inte filter av andan jag kommer upp på i men ser akkurat den rättning filter av anda är ta kom upp på i goddomle skilskaparband. Ja, goddomle skilskaparband. Ja. Akkurat det. Goddomle skilskaparband. Ja. Rattvisan gjør det med Golgatastrøy. Ja, men så dyran en stand. Dyran en stand, ha? Her, at det her, at det her. At det er akkurat det, ja. Så er vi litt nær. Ja, skal du begynne på en sånn? Ja. Herre, takk for det. Du er her, og du er tog jo. Du færre og ikke skammes vi at enda takka til år. Det som er så underfullt til tjener, de skriver av nye, drivner og høylig antall, tala og høylig menn gods. Og Herre, takk for det. Ta Herre, kjenner vi til at vi er som døy av dere. Ta vi drivner og høylig antall, vakna tala til som du vil til vakna tala. Takk for det, Herre, takk for alt.
Signa et lokkere kjære, signa til som loja, signa til som ivast. Da vi har vidt innad om og løyte til trygt og fri og fotla viss og Jesu navn i amen. Amen. Så hesten parsten av hjertemål kommer enda, og vi får takke for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av hjertemål som har vært, takk kan så finne på YouTube, om du leter etter Ektusjonvarsp. Og hesepasteren, han kommer eisner å lagt det her, og han kommer eisner å sende av Kristelig Kringvarsp. Så enn affær, tusen takk for hesfer.